Salam alaikum. God dag, god dag. Nu ska vi prata igen om det så kallade marockanska Sahara, eller så kallade, med andra ord, Västsahara. Alla hörde och följde händelserna om vad som händer eller händes i södra Marocko, nära den marockansk-mauritanska gränsen, för några dagar sedan. Ärendet är relaterat egentligen till överträdelser av och sabotage orsakades av den så kallade Polisario med stöd av Algeriet. Det handlar om marockansk gränspunkt som heter Gergeret i södra Marocko mot gränsen med Mauritanien. Gergeret egentligen är ett marockanskt geografiskt område i den marockanska Sahara-regionen som ligger ungefär 11 kilometer från gränsen till Mauritanien och 55 kilometer från Atlanten. Dess längd överstiger inte ungefär 3,7-3,8 kilometer Gergerets område, vilket fastställdes av FN baserat på undertecknandet av eldupphörsavtalet mellan Marocko och Polisario den 6 september 1991. Som ett alltså Gergeret området som ett isoleringsområde mellan Polisario och de kungliga marockanska styrkorna som var stationerade framför säkerhetsväggen i södra Marocko. Som alla vet, den 13 november 2020 vidtog Marocko vidtog militära åtgärder i regionen för att införa säkerhet och fri rörlighet mellan territorierna under marockansk kontroll och Mauritanien. Territorierna är mellan Marocko, den där området som Marocko vidtog Marockos militäråtgärder i området mellan Marocko och Mauritanien. Efter att Polisario-gängen hindrade transport av varor och produkter under en period av 3 veckor. Polisario-gäng, eller banditer också, förhindrade förflyttningen av varor, produkter och individer till och från Marocko, Mauritanien och hela Afrika. Gängen stöds av Algeriet som ger dem, som alla vet, ger dem vapen och militära kläder, försörjer dem och ger dem all transportmedel från staden Tindouf i Algeriet som ligger på gränsen till Marocko, alltså Tindouf. Staden Tindouf på gränsen egentligen till Marocko. Tindouf som är det officiella lägret där familjer och banditer från Polisario samlas i Tindouf som ligger i Algeriet. På gränsen till Marocko. Tindouf, som sagt, jag skulle upprepa att Tindouf är egentligen ett fängelse där Algeriet fångar massor av människor och familjer och tvingar dem till krig mot Marocko. Algeriet förslavar och tvingar människor i en sån flyktingsanläggning i Tindouf förstås. Gäng från Polisario försökte sabotera
Det är historien egentligen vad som hände i södra Marocko mot gränsen till Mauritanien. Gängen från Polisario som sagt försökte sabotera vägen som öppnades av Marocko som förbinder Nordafrika med många afrikanska länder som Senegal, Mali, Gambia, Chad, Elfenbenskust, massor av länder i Afrika. Marocko lyckades skapa en ekonomisk zon för handelsutbyte mellan Marocko och de afrikanska länder sedan länge. Marocko nu är världens port till Afrika, om man säger så. Marockanska produkter och europeiska varor också når djupt in i den afrikanska kontinenten tack vare invigningen av öppnandet av stora vägar och utvecklingen av infrastruktur för att skapa en afrikansk marknad och utbyte av varor och produkter med afrikanska länder som redan behöver denna aktivitet. Man undrar varför marockansk militär gör det så. Ja, Marocko gick militärt in i Gergerat. Gick hela vägen som binder det marockanska landet med Mauritanien. Målet var flödet av kommersiell trafik förstås och förflyttningen av varor, produkter och individer för att inte hindra trafiken, för att öppna vägen som var stängt av gängen och banditerna som försökte sabotera den, alltså vägen. Marocko utvisades gängen förstås och banditerna med beslutsamhet och allvar och stängde vägen mot dem så att de inte skulle infiltrera djupt in i Marockos territorium. Marocko litade ursprungligen på FN som tyvärr inte hindrade gängen från att sabotera och stoppa trafiken. Hur, och jag undrar, och jag har alltid undrat, hur kan ett gäng och banditer driva en oberoende stat i denna marockanska region? Vad är det för slags land kommer att vara som de drömmer om? Det svaret är säkert ett eländigt och svagt land. Ett land av kommunister, förödelse och kaos som Algeriet säkert kommer att kontrollera och dikterar all sin politik framför dem. De marockanska väpnade styrkorna, som vi är stolta över, kunde utvisa gängen och befria vägen som förbinder Marocko, Mauritanien och resten av Afrika. Jag vänder mig till Algeriet, alltså Algeriet som land. Och jag glömde säga att massor av länder från Europa, Afrika och hela världen och massor av organisationer har fördömt banditernas beteende och sabotage av marockanska vägar och stoppning av trafik. Jag vänder mig till Algeriet och säger sluta och stoppa splittringen, hat
bland folken i denna islamiska nation. Vi har gemensam religion, historia i första hand, som förenar oss. En religion som är islam, och vi har samma ursprung. Vi är egentligen en nation. Så varför är detta hat mot Marocko? Låt oss öppna gränserna som är stängda av de ondskefulla algeriska militärjuntan som styr landet i Algeriet och som styr också Polisario och banditerna. Den europeiska kolonisatörerna delade oss och delade våra länder och gjorde oss till små stater och små länder. Om konflikten och striderna mellan oss fortsätter, så den gör oss svaga, och en lätt bit i den koloniala fiendens mun. Vi kräver enhet och öppning av gränser. Marknader, alltså öppning av marknader mellan oss. Vi efterlyser våra folks fria rörlighet. Vi efterlyser afrikansk och arabisk enhet så att vi kan leva i denna och rättvisa värld. Tack för mig. Vi hörs, vi ses. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.